Och ringa sin utbildning nu. Hon blir instruerad hur man avfyrar en kanon. Hur ska detta gå? För säkerhets skull så stoppar han något i öronen här. Ja, det är hörselproppar. Och sen får de på sig en rejäl handske. Och den sätter de på sin vänstra hand och hon får en likadan på den högra. Och alla är ju hur förväntansfulla som helst. Oj, och där får hon mössan också. Ja.